god morgon, här nu får jag kvittra och ingen soluppgång som upplåter för det är lite muligt och molnigt och disigt precis som igår, men det ska nog bli en nice dag i alla fall. Perioden! Just fete. Och där uppe var vi. Tada! Kolla vilken fin båt. Den var jättefin. Jag tror att jag måste känna den här långbukten. Frukostbuffé, fast man inte är hungrig. Men här kan man gå. Nu distraherar du honom. Ja. En ny tjej kommer att hålla på. Ja. Då får vi se när hon är rätt. Jag vet inte hur man uttalar det. Kuba. Det kommer fram en vietnamesisk tant och försöker prata med oss på vietnamesiska. Vi bara, sorry, we don't speak vietnamese. Och sen pappa bara, vad sa hon för någonting? Bara, ja pappa, we don't speak vietnamese. Va? Det ser ut som vi kan. Jag vet. Men det är intressant. Det är som hon som i receptionen frågade om jag kom på Vietnam. För att jag hade vietnamesisk namn. Ja, vad sa du då? Nej. Men du är ju från Vietnam. Eller, vad har du föräldrar? Nej, de står bakom mig. De där vita päronen. Ja, det är inte så. Ja, det blir väl. Nej, för spacken. Då jävlar för pappa fart. Oj. Går det bra, pappa? Här är kepsen for. No
hotel, why am I speaking English? Var är mamma och pappa? Inte, där är de. Där är de små russinen. Vad häftigt. And we're in... Varför pratar jag engelska? Vi är i nya hotellrummet för... Ja, jag ska inte svara heller, men... Så här ser det ut. Tada! Mer speglar. Tjena, David. Och... Oh! TV! Okej, där du också förra rummet. Oj, det här var lite lyxigare. Och här har vi badrummet där allt är i glas. Och här är handfatet. Här ute. Badkar. Vart pissar man? Och det är det viktigaste. Här inne, det var ett eget litet rum. Jaja. Men då, har vi inget typ fönster, måste vi... Ja, så du kan inte vara på toa och... Pissa som, man måste gå emellan, fan vad drygt, skitsamma. Jävlar vad speglar det var. Åh nej. Nu är det... Ajajaj, I'm a little butterfly. Nej, det, vad heter den? Ding, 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 ding. Men jag vill öppna fönster, hur går det till om man vill öppna sådana? Ja, ingen av oss fattar vår hotellrum. Ja. Hur många kineser krävs det? Om man trycker på någon av de här knapparna då, det är något annat. Bed light, slide the door, va? Och ni snackar om igen. Tada, då fick jag upp rullgardinen. Så nu har vi utsikten här. Vi bor på mitten av huset, alltså nionde våningen. Och det är dags att gå och lägga sig. Godnatt.